Halli och hallå och välkomna tillbaka till en ny vlogg här på min kanal. Det är måndag, klockan är 1 på eftermiddagen och jag har semester, så det är därför som jag kan spela in en måndag mitt på dagen. Så himla skönt, jag gick på semester i fredags och ska ha semester ända till den 7 januari. Otroligt. Jag sitter här i soffan och jag har ju tänkt att spela in en vlogg någon av de här dagarna nu precis innan jul. Jag har inte riktigt bestämt mig för när jag skulle börja vloggen, vad jag ska filma, vad liksom upplägg. Men nu bara jag startar den här vloggen och försöker att inte tänka så mycket. Just nu sitter jag och tittar på Ensam hemma, första filmen. Så himla mysigt. Tröttnar aldrig på de filmerna. Så jag planerat att jag idag ska titta på 1:an och 2:an som en slags uppladdning nu här inför jul. Och den här vloggen kommer bli en 2-dagars vlogg tror jag, för att jag har lite så här grejer att fixa nu inför jul som jag tänker att ni kanske vill vara med på. Jag vill passa på också att bara säga tack för den fina responsen jag fick på min mukbang. Ni är flera som har kommenterat videon och skrivit till mig på Instagram att ni verkligen uppskattar att jag öppnar upp mig och pratar om liksom svåra ämnen. Och det var inte alls tanken med den videon, det bara blev så att vi kom in på de ämnena. Men i alla fall, tack för all kärlek. Men nu kör vi! En ny vlogg! Det som jag ska laga till lunch är någon slags kyckling. Jag har minutfiléer här, alltså lite tunnare kycklingfiléer. Crème fraîche, parmesan, vitlök. Och jag tror att det egentligen passar bäst med ris, men jag har ätit så jävla mycket ris det senaste, så jag tar lite pennepasta som jag har här. Och så ska jag steka kycklingfiléerna. Lägga i en form och så lägga över en blandning då av crème fraîche, parmesan, vitlök, salt och peppar och in i ugnen bara. Så det blir en enkel liten lunch idag. Alltså jag kan inte bestämma för om jag ser ut som Mumin eller en spermie. Nu har jag i alla fall käkat upp. Låtit maten sjunka ner i magen. Och nu behöver jag gå till Hemköp. Woohoo! Det är typ mina enda äventyr jag gör nu. Gå till Hemköp. Nej, men jag ska göra lite julgodis som jag ska ta med till mamma och pappa då på jul. Och mitt absoluta favorit julgodis och min systers. Och ja, det är väl egentligen hon och jag. Vi älskar Rocky Road. Och det är så himla enkelt och skönt för någon som mig som egentligen inte tycker att det är så jättekul att baka. Och jag fick en leverans i morse av Mathem. Men jag hade köpt fel. Alltså, jag hade beställt grejer till att göra Rocky Rolls. Men så hade jag råkat köpa Dumle snacks istället för vanliga Dumle. Så nu måste jag gå till affären ändå. Plus att i min beställning, anledningen till, okej, gud vad lång utläggning det här blir nu. Men jag brukar köpa från mat.se, men deras julmust från Apotekarnes var slut. Så jag beställde från Mathem istället och beställde julmust. Och sen igår när jag fick min så här leveransbekräftelse, de bara, tyvärr, julmusten är slut, du får ingen. Jag bara, så det, jag ska även gå och köpa julmust. Grejen är nämligen så här att jag ska ju till mamma och pappa på jul. Eller jag åker dit den 23, så det blir jag, mamma och pappa och min syster Felicia på jul. 4 pers alltså. Vi hade ju planerat att åka ner till min bror som bor utanför Falkenberg och träffa brorsbarn och hans fru och allting, men det blir ju inte aktuellt som ni förstår. Jag frågade mamma och pappa, vad kan jag hjälpa till med? För de ska alltid fixa och dona och det vill de fortfarande göra, de fixar liksom all mat och så. Men då erbjöd jag mig i alla fall att
köpa och köra dit all dryck. För att det är det som väger, eller en del av det som väger väldigt mycket. Och de har ju inget körkort som ni vet, och mamma har lite problem med sin rygg, eller lite ska jag inte säga. Väldigt mycket. Jag har lite svårt att gå och så. Och då tänkte jag att okej, jag måste ändå frakta dit julklapparna på något sätt. Till Stenungsund alltså, där de bor. Så då sa jag okej, men jag hyr en bil. Dagen innan jag ska dit så hyr jag en bil, alltså imorgon då. Så hyr jag en bil i den här bilpoolen. Kör dit alla julklappar. Massa julmust. Jag ska även till systemet och köpa lite vin och öl och så. Och så kör jag dit det, och så hjälper jag även mamma att handla lite när jag ändå är där med bil imorgon då. Nu ska jag i alla fall gå och köpa Dumle så jag kan göra Rocky Road. För jag tänker att jag gör dem ikväll så jag kan frakta dit även det då imorgon till mamma och pappa. För att den 23 då när jag ska åka dit, jag kommer sova där 2 nätter tror jag är tanken. Då kommer jag ta bussen dit. Så att jag inte behöver hyra en bil liksom över 3 dagar. Men jag har köpt sån här munskydd nu och så, så att jag kan ha det när jag åker dit. Men. Hoppas att ni förstod min röriga utläggning här. Kändes som jag bara babblar på. Det blir inga fucking Rocky Roads today. Jag gick till Hemköp, köpte massa julmust och sånt. Förlåt, jag har typ powerwalkat hem och burit skittunt. Men det fanns inga Dumle. Inga sådana ni vet färdiga Dumlepåsar, de var helt slut. Och inte heller en enda så liten Dumle i lösgodiset. Så det känns som att det är fler som håller på att göra Rocky Roads. Så jag tänker att vi fortsätter vloggen imorgon. Och så hoppas jag att jag hittar Dumle under dagen. Så kan vi göra Rocky Roads imorgon när jag kommer hem. Vloggen fortsätter, så stanna kvar. God dag, då var det morgonen efter. Det är alltså tisdag idag. Och det är 2 dagar kvar till julafton. Klockan är 11:30. Jag har vaknat. Gjorde en jättelätt sminkning och bara bronskräm, lite concealer och ögonbryn. Nu ska jag åka till systemet och köpa lite vin och så till jul. Och jag har gjort min inköpslista och vet exakt vad jag ska, så jag ska bara snabbt in och snabbt ut. Sen ska jag gå och hämta bilen då, som jag berättade igår. Och det är en del. Som gör att ni förstår varför jag måste ta bilen. Ja, vi har ju alltså julmust och lite oljor och citroner och snacks och mer julmust. Alla julklappar, 2 kasser och sen 2 stora här. Min systers födelsedagspresent, för hon, det är inte bara jul utan min syster fyller år den 3 januari så att vi, ja. Passar jag på att ge hennes present. Alla presenter har faktiskt inte kommit. Det är 3 kvar som jag verkligen, verkligen hoppas kommer idag. Sådär! Alltså, jag har inte filmat ett skit. För att, ärligt talat, det var väldigt mycket folk på Frölunda torg. Och jag skulle ju bara in på systemet. Men alltså, jag... Fy fan! Och det är typ inte... Alltså, jag vill inte filma där inne. Skitsamma, nu har jag i alla fall köpt, gud vad knäppt det var. Nu har jag i alla fall köpt all alkohol. Och jag har nu sitter jag i bilen. Jag har köpt en ny mobilhållare så att ni kan se mig bättre. Fy fan vilken youtuber man är, va. Då ska jag köra ut härifrån. Oj vilken imma det var på. Nu ska vi se här. Bakrutan är lite... Nu ska man lära sig alla de här. Så ja. Då fick vi lite rent på bakrutan. För det har regnat. Ja nej, det är väl bara att köra. Gud, jag är typ nervös. Så. Drive. Blink.
kommer hemma, jag hinner. Så då älsklingar. Nu är vi på G. Fy fan vad jag, alltså jag är så jävla taggad på att köra. Men jag är så nervös fortfarande när jag ska köra. Alltså, eller, alltså jag är liksom nervös taggad, ni förstår vad jag menar. Alltså för det hinner kanske gå så här 2 veckor mellan att jag kör och så blir det liksom att jag är så här, gud, hur ska det gå? Men det går ju alltid bra. Nu kommer det här igen att jag ska lyckas köra och prata samtidigt. Alltså nu har jag haft körkort i 2 månader. Och på ett sätt så känns det som att jag har haft körkort länge, för att jag ändå fått köra ganska mycket bil. Samtidigt som det inte känns som att jag haft det länge alls, för att jag fortfarande är lite så nervös när jag ska köra. Och ja, blir det rött här. Nu börjar jag närma mig hemma. Alltså där jag hämtar bilen, det är typ så här 10 minuter från där jag bor, om ens det. 8 minuter. Tyvärr finns det ingen bil precis vid mig. Nu ska vi se, nu ska jag köra in på ett annat ställe än vad jag brukar köra in på, för att det är närmare hissen. Jag har ju hiss på ena sidan mitt hus och det är inte där jag brukar gå in, så jag ska se om jag kan lyckas. Då måste det här va? Där kom jag in ganska för snabbt. Fy fan, det är så mycket bilar. Det är lugnt, Sabbe har kontroll. Ibland måste man ju ta för sig. Nu ska vi se här hur jag ska ställa mig. Det är ingen bakom och det är ingen här. Nu är jag alltså inne på en parkering här vid mig. Tar vi det lite launa här. Det skulle vara bra om jag fick baken mot där. Nu ska vi se här. Så det inte kommer någon. Jag är så van att titta bak nu vet, men nu har man ju backkameran. Så jävla lyx. Typ så. Eller lite till kanske. Så. Park. Parkeringsbroms. Fy fan vad gött att tvätta händerna. Alltså jag spritar ju händerna liksom när jag går in i en butik och innan jag satte mig i bilen och sånt. Men det går aldrig upp mot att få tvätta händerna med tvål och vatten. En ren lyx är vad det är. En annan på, nu ska jag skynda mig lite för bilen står ju där nere på ett lite konstigt ställe. Men kolla här vad jag fick. Ett julkort på Coco, min systers hund. God jul och gott nytt år, önskar Felicia, Oscar och Coco. Fan vad gulligt. Och jag var snabb in på Hemköp på Frölunda Torg. Och vet ni vad jag hittade? Dumle. Alltså så sjukt, för att jag gick till hyllan och så såg jag direkt att okej, alla Dumlepåsar är slut. Men jag gav inte upp. Utan jag såg att det var liksom en hög nedanför med massa annat. Så jag rotade där och hittade de här längst ner. Undrar om de har gått ut. Nej, 2021. Perfekt. Så då kan vi göra Rocky Road sen. Nu är det alltså dags för mig att bära allt detta ner till bilen. Se om allt går in här. Så. Felicias present får hon ta i baksätet. Den är inte så tung som tur är. Den är bara otymplig. Så vi lägger den här. Okej. Då är vi redo. Stänger vi här. Och så drar vi till Stenungsund. Fy fan, vilket äckligt värre.
Det är så här typ dimregn liksom. Det regnar, men det är som att gå in i en tjock dimma. Nu ska vi bläsa till Stenungsund. 5 mil, lite drygt här från mig. Jag bor liksom på andra sidan stan, så jag måste åka igenom hela Göteborg först. Så det tar kanske, kan det ta 40-45 minuter att köra dit. Får se hur mycket jag filmar när jag kommer fram. Men nu ska jag lyssna på musik, sjunga och bara gasa vägen dit. Alltså, yes, vad kul! Åh gud, jag är helt slut. Jag har precis parkerat bilen på dess plats. Jag har kört till Stenungsund. Jag har lassat av alla julklappar. Jag och mamma åkte och handlade, så jag hjälpte henne med det. Det tog en liten stund, sen körde vi en liten tur bara för att, ja, mamma frågade, och jag är inte den som har tackat nej för att köra. Så vi körde runt en liten stund i Stenungsund, ett litet varv. Det tar inte så lång tid, det är inte så stort där. Men sen fick jag lite mat och nu har jag kört hem. Och jag är verkligen, alltså, det tar ändå mycket energi att köra. Och nu på vägen hem så var det ju mörkt och det regnade och det var svin mycket bilar. Ja, men det gick bra. Jag tog det varsamt, jag höll koll, lyssnade på musik. Så nu är jag på väg hem och sen behöver jag vila lite. Men vi ses hemma. Hallå vänner, jag har nu vilat lite på soffan, lyssnat på lite podd, färglagt i en app. Och jag hade nog kunnat sova, men klockan är bara, ja, nu är den 29. Fan vad fort tiden gick. Men ja, lite för tidigt för att sova. Och nu, jag lovade er faktiskt att göra Rock Road. Och jag inser ju att det här är ett, kanske inte det roligaste för er att se. Eller alltså, det är inget spännande så. Det är jätteenkelt. Men det är som sagt min och min systers favorit julgodis. Och någonting vi vill ha varje år. Så att det blir det. Om det mot förmodan är någon som inte vet hur man gör, så är det alltså bara typ att slänga ner massa göttigheter i en skål. Smälta choklad. Sen blanda chokladen med göttigheterna. Lägga på en plåt. Låta det stelna. Ja. Inte svårare än så. Och göttigheterna vi ska ha i, det är pistagenötter som jag redan har hällt i här. Det är jordnötter. Jag får med att det är typ så här 3 deciliter. Sen har vi då marshmallow. Och jag har bara såna här stora, för det fanns, de små marshmallowsarna var slut. Så jag ska bara klippa sönder de här, tänker jag. Ja, jävla massa Dumle har skala, tänkte jag säga, men ni fattar. Här har vi vår lilla blandning av nötter, marshmallow och Dumle. Och det är alltså här vi ska hälla ner vår choklad. Och jag föredrar ju mjölkchoklad för mörk choklad, men jag tänkte att man kanske kunde blanda lite. Så jag både mörk och mjölk. Det ska smältas över ett vattenbad och sen blandas här och sen läggas över i en form. Piece of cake. Mumsilmumsi. Jag måste även försöka gå och lägga mig lite tidigare ikväll. Igår la jag mig 3. Eller rättare sagt, jag somnar ju efter 3 någon gång. Alltså jag la mig ju i sängen vid 1 kanske, men jag blir liksom inte sömnig. Men jag kan inte vara uppe så länge och sova så länge när jag ska vara hos mamma och pappa. Okej, nu har all choklad smält här. Då ska vi bara få över det i den här bunken. Utan att bränna oss. Ser ni? Mm. Choklad alltså. Livet. Livets gåva.
har jag bara två skedar så här. Det går an. Då ska vi hälla upp det. Trycker vi ut den lite, ett försök till något slags jämn fördelning. Jag undrar om vi tar de sista jordnötterna och strör över lite så här. Det är inget att spara på. Nu ska den här bara in i kylen. Och med det simpla julgodiset så säger vi hej då för den här vloggen. Tack så jättemycket för att du tittat hela vägen hit. Jag hoppas att du tyckte det var mysigt att hänga med mig så här, lite förberedelser inför jul. Inte supermycket eftersom inte julen är hemma hos mig, men ändå lite så fix eller fix. Puss och kram, vi ses när vi ses. Ha det bäst! Hej då!